Avslutningsvis då, i den här uppgiften så har jag 100 adderat med 4x är lika med 400. Jag tittar var har jag min variabel. Den finns här då på vänstersidan som jag ska ta reda på. Så då vill jag göra mig av med allting det andra. Så här längst ner ska det bara stå x lika med någonting. Och då måste jag få 100 här att försvinna. Och då tar jag bort 100 genom att ta minus 100. Då måste jag ta minus 100 på andra sidan också. Då tar de två ut varandra och kvar har jag då 4 stycken x är lika med 400 minus 100, det är 300. Sådär, och så sen för att få veta vad 1x är så delar jag med 4 och delar med 4 på det där sättet. Så då tittar vi, vad har vi kvar här då? Jo, då har vi x och här då har jag 300 delat med 4 och det borde bli så där 75, vi kan titta. 300 delat med 4 lika med 75. Så då skriver vi 75 där. Så där.